Ja, det är ju inte så jävla konstigt. Den är varm när den till och med heter Warm Brown. Fuck yeah. I don't know, man. Ja, kanske. Ja. Jag ska inte vara så hård än. Det kostar 25 kronor. Det kostar 25 kronor. Det kostar 25 kronor. Okej, okay, vem som gav Margareta en vass kniv, det får ni fråga Fredrik om. Om du känner en kniv på sidan. Nej. Gud, va? Vad i helskotta? Ursäkta. Ursäkta. Utan, nu har jag inga penslar igen. Jag har fortfarande inte tvättat dem. Det är 7 videor sedan jag började gnälla om det. Geni. Hej på er mina vänner, idag ska vi testa Glam of Sweden. Och Glam of Sweden är ett extremt billigt svenskt sminkmärke. Och vi har grejer att testa. Jag har gjort massor av såna här videor tidigare. Glam of Sweden kostar alltså 25 kronor per produkt på deras hemsida. Och det finns också på Ekohallen, Citygross etc. Och då brukar det vara, du vet, så här 5 för 100 eller någonting sånt. Du vet, extremt billigt. Jag tror allihopa sätter vid något tillfälle. De har nu släppt blush och krämbronzer. De har också hoppat på hela grejen med läppoljor. Vi har lite tints. De har också höjt sin foundation range sjukt mycket. Det här är den mörkaste och nästan den ljusaste, tror jag. Jag ska prata mer om det sen. De har också släppt lite ögonskuggor, lite nya fransar har de gjort om, och mycket mer. Och jag har som sagt testat allting från det här märket som de har släppt tidigare, men jag tänker att vi hoppar in i den här videon med nya öppna ögon. Okej, jag hade egentligen en ansiktsmask som jag hade tänkt att ta på mig. Det här är deras nyaste, tror jag, som heter Glam of Sweden ansiktsmask Unicorn Smoothing Face Mask. Men jag har redan gjort min hudvård, inklusive har lagt solskydd på, så jag vill inte störa det. Det är inte så bra att lägga hudvård ovanpå solkremen. Det blir inget bra. Men alltså, jag har så mycket roliga grejer här. I cannot. Det är ju väldigt stor skillnad på de här produkterna gentemot hur det har varit tidigare. Pennorna ser aslyxiga ut. De här sticken ser galna ut. Jag hoppas så mycket att de är bra. Och det märks verkligen att de har satsat, ni vet, på förpackningar och bara göra allting lite mer. Så jag har fan mycket förhoppningar, alltså. Så låt oss hoppa in i den här videon och testa helt enkelt. Jag tänker börja med ögonskugga. Och de har släppt, jag tror inte att de har haft det tidigare, jag är lite osäker. Jag kommer testa deras shadow primer. Om jag bara får upp plast i luringen. Och innan vi gör ögonskugga. Och ögonskuggorna, de hade flera såna här. Men jag valde den här som är en lila, eller två matta är det varje. En lila och en ljusare top typ, och en brun och en rosa typ. Jag tänker att jag bara gör en väldigt enkel sotning. Men jag ska se om jag kan, oh shit pommes. Jag ska se om jag kan bryta mig in i den här. Jag kan ju heller inte göra någonting nu, för att jag har skaffat mig korta naglar för att vi ska flytta alldeles strax. Kanske håller vi på att flytta när ni får den här videon. I do not know. Men, och därför är de så himla korta. Oj, vad hård. Nu ska vi se. Okej. Okay. Jag börjar med ett öga, så ska vi se. Okej, okay, den påminner mig i konsistensmässigt mot typ Urban Decay Anti-Age grej eller Smashbox Primer. Jag gillar ju en färgad ögonskuggsbas, det är inga nyheter, men det finns ju definitivt ett tillfälle och en plats för en genomskinlig primer. Speciellt tycker jag, om du har en väldigt oljig hudtyp, så är det många som föredrar en sån här. Den är helt genomskinlig, den ser ut att sitta bra, den känns väldigt bra. Som sagt, de här är så löjligt billiga, jag fattar inte hur de får ihop det. Oj, nu tog jag lite för mycket. För ögat, jag ska bara ta bort lite. Jag glömmer bort att det är en, om jag har en färgad ögonskuggsbas så tar jag ju bort majoriteten utav överbliven produkt med en svamp. Men det gör jag inte med en genomskinlig. Så jag ska ta bort lite överflödig produkt. Nej, men alltså, jag är inte anti såna här genomskinliga primers. Jag tror bara att om man är som mig, som gillar väldigt mycket färg och så, då föredrar jag en färgad tacky bas. Den här kommer liksom torka ner matt. Det känner jag direkt på the consistency, så att säga. Men alltså, det känns bra, det ser bra ut. Svårt att säga, jag hoppas verkligen att den är bra, så att inte den här gör så att ögonskuggorna är dåliga. Jag ska bara ta en liten wipe luring och ta bort överflödet på min hand här. Annars kommer jag kladda det till förbenelse. Jag har ju då också lite brunprodukter som jag tänker göra innan vi gör ögonskuggan. Och de har en, de kallar det Glam of Swedens Transparent Mascara. Och inte bryngelé. Men jag tänker använda den som bryngelé. Om jag bara får bort den här plasten. Ska vi se här. Det är liksom bara en ganska traditionell bryngelé. Sån här, okej. Okay. Kan ju säga direkt att den här kommer inte göra ett jävla dritt för mina bryn. Jag vill ju verkligen säga dock att det står ju faktiskt inte att den ska göra något.
Men jag lägger dem bara lite på plats och hoppas att de sitter lite bättre än om jag inte har någon gelé i dem överhuvudtaget. Jag såg ingen annan typ av bryngelé eller så. De hade liksom inget vax eller någonting annat, ni vet, som är så jävla trendigt nu och som jag använder väldigt mycket. Men hela borsten, det är en väldigt bra storlek för mina bryn och den borstar fint. Så jag låter det bara torka en minut innan jag går in med brynpennan, och den kan vi då prata om. Det här är då alltså, är ni redo? Shady Slim Brow Pencil, och jag valde den här i färgen Warm Brown. Och det här ser ut, nej men lille vän, det här ser jävligt lovande ut. Den ser precis ut som NYX Brow Pencil eller, vad heter det? Anastasia Browis typ. Snälla, vilken plast eller? Shit pommes. Okej, nu har jag fått upp pennan, jag har inte öppnat den än. Den har en liten spulle på ena sidan. Och på andra sidan har den lilla pennan. Ser ut som att färgen är bra, den har lite ludd på sig. Oj då. Det spelar ingen roll. Det ser ut som att färgen skulle kunna vara bra. Dock, jag hoppas att ni ser det. Kolla vad mycket... alltså den här har torkat helt skevt. Den här bryngelén, eller den här mascara-grejen. Så jag tänker kanske att den inte var det bästa draget. Men jag använde ju faktiskt den inte som de sa att jag skulle göra. Så jag får väl... Jag får lätta på mig det själv då. Nu tar jag alla de speglarna. För att jag ser ju ingenting. Snälla, kan någon säga åt mig att ta på mig mina glasögon lite oftare? Jag ser ju ingenting. Och sen fyller jag i brynen lite och ska vi se hur de mår. Okej, den här pennan var väldigt varm. Det här är alltså warm brown. Ja, det är ju inte så jävla konstigt. Den är varm när den till och med heter warm brown. Ibland, Margareta. Det här är det viktiga också. Man kan inte bara recensera saker och bara... Ja, den här pennan var fin för färgen sög. Man bara, nej men välj en bättre färg då. Snälla. Och det inkluderar fan mig själv. Ibland så tänker man nog inte riktigt. Jag tror att jag tänkte warm för att jag är ganska varm i håret liksom. Alltså jag har en väldigt varm blond ton liksom. But this color was not it. Pennan verkar funka bra dock, shit. Tänk om en 25 kronors ögonbrynspenna skulle vara riktigt bra. Då skulle vi ju utkonkurrera varenda jävel. Ja, ganska snygga brynen då. Lite varm som klart. Jag vill inte fylla i mer för då kommer det se roligt ut för att den är lite varm. Men alltså den här får ändå mer än väl godkänt, måste jag säga. Ögonskuggsbasen känns också bra. Shit alltså. They have stepped up. Jag ska säga det. Jag hörde att de typ har ändrat majoriteten av sina grejer. Eller vad man ska säga. Uppdaterat mycket. Till exempel som fransarna brukar ju vara vita med rosa kant på typ och så. Men hur som helst. I'm very excited about this. Trial and error. Brynpennan absolut godkänd. Brynmaskaran absolut inte godkänd. Bara personlig preferens skulle jag gissa på. Nu ska jag hoppa över till ögonskuggorna. Och det här ni. Fuck yeah. Jag är ju då, här är jag ju då mest skeptisk. När jag har testat ganska många såna här, ni vet, extremt billiga märken, ni vet, från Dollarstore och Normal och allt vad det är, Rusta och you name it. Och det är väldigt sällan, det händer, men det är väldigt sällan som ögonskuggorna håller kvaliteten, om jag ska vara ärlig. Och varför? Jo, för att en ögonskuggsformula kan inte, alltså de kan inte ha de bästa ingredienserna när de är så här billiga. Det går liksom inte ihop, förstår du? Ingredienserna kostar liksom mer än vad produkten tar att framta. Så är det inte alltid i foundations, krämprodukter, rouge, läppar och så. Men när det kommer till ögonskuggorna så har jag verkligen märkt det. Det betyder inte att dyrt är bättre än billigt. Men så här billigt har jag tyvärr inte de bästa erfarenheterna. Det är också så här, we don't need this. Släng iväg den. Och släng iväg den andra också. Åh, cute colors. Jag tror, jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska använda. Jag kanske mixar lite emellan dem. Men det här var alltså de två som jag valde. Men som sagt, vad ska jag göra med den här? You don't even have to put that in there. Om jag ska vara ärlig. Jag tar en liten flare. Den är så jävla avskavd. Jag älskar mina flarepenslar. Det här är 305 tror jag. Om jag inte missminner mig. Men det är avskavt. Jag tänker att jag börjar här. Det här är alltså nummer 04 heter den här lilla ögonskuggspaletten. Plocka upp pigment fint i alla fall. Look at that. Jag gör bara något väldigt enkelt sotat idag. Jag har inga skimmer och ingenting. Men gud, kolla pigmentet ändå. På en 25 spänns ögonskugga. Alltså inte ens en singelskugga i de billigaste märkena kostar 25 spänn. Pigment.
Ska se om den bländar något också. Ska bara lägga på båda ögonen. Jag vet inte vad jag tycker om den här ögonskuggsbasen. Ni får inte glömma bort att jag är väldigt torr. Om ni är oljigare eller har oljiga ögonlock än vad jag är ju då torr. Det blir liksom, det blir väldigt matt, väldigt fort. Och jag fattar att asmånga människor kommer att älska det. Jag är kanske inte en av dem. Jag tar en lite större fluffig pensel bara och bländar den här lite grann och ser vad som händer. I don't know, man. Ja, kanske. Ja, kolla. Allt pigment bara. Ja. Men det ska inte vara så hård än. Det kostar 25 kronor. Det kostar 25 kronor. Det kostar 25 kronor. Ni fattar. Jag ska säga det. 25 kronor är så fruktansvärt lite pengar för smink. Alltså jag fattar inte hur de gör någon vinst på det. Men det är ju helt fantastiskt såklart. Här finns det ju definitivt då möjligheter för folk som inte har så stor plånbok eller inte vill spendera så mycket pengar på skönhet, eller som är väldigt unga som absolut inte har någon möjlighet att välja liksom, som inte kan jobba eller du vet så. Damn. Jävligt snygg färg. Jag tänker kanske att jag hade tyckt om den här ganska mycket faktiskt om jag hade haft den på min egen ögonskuggsbas. Om jag ska vara helt ärlig. Jag tar lite grann på den här stora fluffiga från den andra paletten då som är nummer 01. Som är lite mer röd. Och bara bländar in i den här lite. Och lite längre fram då. Ska lägga det allra ljusaste fram sen. Nej men alltså. Not bad måste jag säga. Jag ska bara se om jag kan. De är väldigt matta. Nu blir jag typ lite så här. Jag kanske måste göra ett test till. Jag får se om jag gör en TikTok eller någonting. Eller en reel eller båda. Eller en short här på YouTube kanske. Ni kan säga till vad ni föredrar här nere. Men när jag använder de här skuggorna med min egen. Alltså min favoritögonskuggsbas liksom. Som jag alltid använder. Ibland blir det lite svårt att testa så här saker på saker. Du vet primer, foundation och sånt. När man liksom bara lägger lager på lager. Men jag ska vara helt ärlig. Inte så jävla dålig alltså. Jag förväntade mig hella mycket sämre. Och jag kan säga det att de tidigare de har haft. Jag vet inte om de fortfarande har dem i sitt sortiment. Mycket sämre än de här. Nu har jag en helt ren pensel för övrigt. Lite fläckig. Absolut. På vissa ställen ganska mycket fläckig om jag ska vara ärlig. Men samtidigt så måste jag säga. Att jag tror. Att om jag hade använt min vanliga ögonskuggsbas. Så tror jag att jag hade fått det här att funka jävligt nice faktiskt. Måste jag säga. Jag bländar lite här med en helt tomma pensel lite. Förväntar mig inga underverk men. Jag är inte märärigt. Och det har i stort sett. Ja det har fått ner jättelite lite här. Jag har fått en finne mitt här. Vad fan är det? Mitt här men typ inget annars. Och grr. Sedan tar jag den här ljusa skuggan här. På en lite halvplatt pensel. Det är Mini Sigma 25. Eller det är ju inte 25 då. Det är 27, det är Sigma E25 fast det är den mindre. Lägger jag här inne. Jag hade ju gärna haft ett skimmer nu. Men det där blir fan inte så jävla dåligt alltså. Säga vad ni vill men jag vet inte om ni hade kunnat göra ett bättre ögonskugga för andra produkter med för 25 spänn styck. Alltså jag vet inte om ni hade det. Jag hade nog inte kunnat re ut det bättre tror jag. Like it. Jag gör faktiskt det. Jag ska definitivt testa. Med min vanliga ögonskuggsbas. Är det den bästa ögonskuggan som jag har testat? Nej det är inte. Är den helt klart godkänd för 25 spänn? Fuck yeah. Och jag tror verkligen legit. Alltså det ser inte superbad ut. Det ser inte heller asbra ut. Jag tror legit att ge mig en chans med min vanliga favoritögonskuggsbas. Och jag skulle kunna få det här att se så pass bra ut att ni inte skulle märka att det här är 25 kronor små. Såna här ögonskuggor liksom. Så jag gillar dem faktiskt måste jag säga. Jag ska sätta på ett par fransar. Och tidigare när Glamazon haft så har de haft de här vita förpackningarna. Jag tror till och med att jag har några kvar här någonstans. Vita förpackningar med du vet den rosa loggan. Men nu har de då gått över till någonting som de kallar professional lashes. Och det här är, jag valde tre. Jag har 1, 2 och 5. Jag vet inte vilken jag ska ta på. Kanske 5 kanske.
I don't know. Så här ser. Jag har ingen mascara tyvärr. Jag vet inte om de inte har någon längre. Eller om de bara inte liksom hade det där eller så. Jag kommer inte, jag vet inte riktigt. Jag har ingen mascara i alla fall. Så jag tar bara min vanliga under på mina fransar först. Sen så applicerar jag de här. Och mascara, eller förlåt, fransar. Svårt. Dyrt. Ska man bara använda en gång. Man ska använda till, jag vet inte, Halloween. Den enstaka festen, lalala. Ärligt talat, jag har använt sjukt mycket billiga fransar i mina dagar. Och de här ser... De här ser bra ut. Kommer en liten instruktionsbok om man vill det. Men jag tycker att de här ser fina ut. Inget superspeciellt, men inte heller. Alltså jag har tidigare i mitt liv köpt både fransar från Amazon. Jag vet inte, typ AliExpress liksom när jag var yngre. Och jag har använt betydligt sämre fransar än de här. Det kan jag säga direkt av att titta på dem. Så pass bekant är jag med fransar, så är det. Och nej, men jag testar den här. Som sagt, jag har två till. Men jag har bara två ögon, så res, what it is. Vad har jag franslimit då? Jag tänker då också att jag, det här dock är jag ju skeptisk till. Det här är deras franslim, 25 spänn. Hur många gånger i en video kan man säga 25 svenska kronor spänn? Nu ska vi se. Jag är väldigt rädd för franslim. Jag använder egentligen bara Duos gröna franslim. Och jag gillar typ ingenting annat. Ja, ah, den här har torkat. Den här har varit öppen, ser ni? Okej, jag kan inte använda den här. Det var ju lite så här. Mm, gud. Nej. Eller är det inte toppen som behöver klippas av, eller? Men ser ni här uppe, eller? Något har ju hänt med den här förpackningen. Ser ni något, eller? Jag älskar att jag blir arg på er. Ser ni något? Det är jag som inte kan ha fokus. Ser ni här på toppen? Undrar om jag ska... Vänta, jag ska bara se om jag kan klippa av toppen en sån här. Okej, vem som gav Margareta en vass kniv, det får ni fråga Fredrik om. Men jag bara... Nej. Den här är tyvärr dålig, ser ni? Nu har jag klippt av toppen då. Synd. Ska jag vara så jävla dum att jag bara... Ja. Den är helt torr på insidan. Tack. Åh. Sker. Okej. Den hade typ torkat helt på insidan. Jag förstår att den inte gick att ta ut. Rest på det, då tar jag mitt vanliga franslim för att applicera fransarna. Men vi ska se hur fransarna ser ut. Jag gör det off cam, det finns tutorials på min Instagram. Det finns tutorials på här på YouTube sen gammalt hur man applicerar fransar. Men I don't have time for that, för att jag ser ingenting, så jag behöver ändå sitta så här. Jag tänker att ni inte vill se min utväxt. Så jag applicerar dem. Inte de enklaste fransarna att sätta på. Inte heller de allra snyggaste, men alltså de är inte fula. Absolut inte. De är bara väldigt... De är inte så täta på bandet. Och det är nog för att de är ganska billiga. De är inte så täta på bandet, så att det ser lite ut som att man har hål. Men ändå helt okej fina. Jag tycker att jag är ganska duktig på fransar. Ni vet att jag har fransar i stort sett varje dag. But it's fine. Alltså de är fina. För 25 spänn would absolutely wear. Och skulle absolut säga att ni också borde göra det liksom. Om ni bara vill ha en billig frans för special occasions. Nu ska vi hoppa över till basen. Och jag har ingen primer, ingenting sånt. Jag har testat lite sånt, lite hudvård, lite sånt innan. Men det finns som sagt asgamla då. Och de har haft den här foundationen ganska länge. Jag för mig att den dock inte hette så här innan. Men den har alltid sett ut så här. Jag kan ha fel. Och det här är alltså deras True Matte Foundation. Den ljusa i den här är nummer 2. Och jag är ganska säker på att det fanns en ljusare. Men jag tyckte nog att den här matchade mig bäst. Vi får hoppas det. Och jag vill bara säga det. Har ni någonsin sett en foundation som är så här billig i så här mörk ton? Och det ska Glam of Sweden ha sjukt mycket cred för. Jag vet att vi kan känna ibland att ribban är ganska låg, men de har 8 eller 9 färger, tror jag det var. Och de är väldigt balanserade över hela spektrat. Det är inte så att det finns massa ljusa och sen bluppar det uppåt, utan de är liksom mellan de här färgerna jämnt igenom, 8 eller så färger. Och ni får inte glömma bort att när det kommer till formulering av produkter, man tror att man formulerar en foundation och sen väljer man vilka färger man vill ha, så funkar det inte. Man måste formulera varje foundation för sig. Alltså varje foundation färg måste man liksom formulera om till foundation nyansen man vill ha. Förstår ni vad jag menar? Så att ta fram det när man är ett så här billigt märke, jag har aldrig hört om det innan. Inte ens multimiljonföretag som Essence, Catrice etc. har den här typen av range. Och det ska de fan ha cred för. Så jag tog med den mörkaste hem då i alla fall. 8 måste det vara, för jag tog den mörkaste, så 8 färger är det då. Jag tog med då den mörkaste bara för att ni ska se hur mörk den är. Den är
sinnessjukt mörk faktiskt. Jag har aldrig sett en så här mörk bild i foundation innan. Och det gör mig superglad. Hoppas verkligen att de fortsätter i det spåret. Man måste börja någonstans. Och jag tycker definitivt att det där är en bra början. Den här foundationen har jag ju testat förut. Det har vi pratat om tidigare också. Men jag kommer inte ihåg. Jag gissar att det inte kanske är en favoritfoundation direkt. Men jag tänker att jag applicerar och ser hur den känns. Jag har också en liten concealer känns som jag kan använda. Men jag kände att jag ville ha bas eftersom vi gör typ ett full face. Har jag ingen foundation pensel här? Jo då. Här har jag en Kabuki från Flair. Just den här är 106. Gud, den här luktar typ vattenmelon. Vad i hela friden? Okej, jag hade kanske kunnat använda den ljusaste foundationen. Men jag tyckte att den såg så jävla ljus ut. Det är ju ett litet tag sedan nu för sig. Så kanske hade jag lite mer solbränna kvar ifrån Thailand än vad jag har nu. Ja. Det luktar fan vattenmelon, sjukt random. Alltså vilken speciell doft på en foundation eller? Ja, jag placerar i alla fall ut den här med en pensel för att mina svampar jag har inte blött den. Jag borde kanske gå och blöta en till de andra krämprodukterna, men det här är ju antagligen då, eftersom den heter True Matte Foundation, en ganska matt foundation, men jag tycker inte att den ser ut som att den är tvärmatt alltså. Jag jobbar i alla fall in den i både cirkulära, först bara flytta ut den, sen jobbar jag in den ordentligt ner i huden när jag använder en pensel. Duttar, snurrar, drar. Ni fattar. Ja, ah, lite mörk. But we'll make it work. Jag ska hämta en liten svamp ändå. Alltså jag vet inte vad som har hänt med mig, men alltså den här är typ inte ens ful. Alltså jag vet att det är kul när saker är bra, men jag är faktiskt typ lite chockad över hur fin den här är. Ni får inte glömma bort att jag också är, alltså den är ju väldigt, väldigt varm. Även om den heter, alltså den heter ju typ 0, eller N02, så den ska ju vara lite mer neutral. Men den är definitivt lite varm. Och den är också definitivt inte matt. Så kanske borde de, jag ska bara fixa till min lugg igen. Kanske borde de kika lite på hur de döper och sådär. Men det är ju inte första gången och det är ju inte sista gången som företag kanske inte alltid döper saker till exakt vad det är. Men alltså kolla min hud ändå. Den har fin täckning. Okej, att jag hade en full lystergivande hudvårdsrutin under. Men alltså den här skulle jag ha på mig. Eller? Ni ser ju själva. Jag tycker att jag har ganska bra högupplöst, så ni borde se. Jag tycker typ att den här är rätt fin. Jag undrar hur den här sitter den idag. Jag önskar att jag hade planerat att göra ett wear-test idag. Det har jag inte. Nu önskar jag typ det. Att jag hade det. Är den bästa foundationen jag har testat? Absolut inte. Är den fin? Absolut. För 25 spänn. Fuck yeah. Kolla bara. I like that. Vi ska köra lite concealer med. Den här, om jag inte missminner mig, är väldigt lik Fit Me concealern ifrån Maybelline. Både som concealer och som alltså förpackningen och allting. Liksom. Själva formulan och det. Och jag valde den i färgen 02 också. Ja, den är ju definitivt lite mörk. Men jag föredrar ju faktiskt en lite för mörk concealer framför en lite för ljus. Jag behöver typ inte täcka någonting. Det ser ljuvligt ut. Jag kan säga dock att jag tror att jag tar tillbaka mitt tidigare statement. Jag tror inte alls att den är så lik Fit Me. För den är ganska mycket tjockare än vad den är. Den påminner mer om Age Rewind ifrån Maybelline då. Okej. Concealern var inte. That was not it. Foundationen. Fin. Concealern. Nej. Jag tar lite ny foundation här bara på näsområdet för att allt lyfter liksom. Oh, nej, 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 nej. Vi skippar concealern. Alltså, kanske för 25 spänn, du vet. Vi börjar någonstans. Jag vill bara ha lite småtäckande på någon liten finne och så. Ja, kolla vad foundationen är, den här. Alltså shit, den här foundationen är fan fin, eller? Lever jag i en illusion?
Varför är jag så chockad? Men jag hade verkligen för mig. Jag undrar om de har gjort om dem helt då. Det kan de kanske ha gjort, men alltså jag har för mig att den här inte har varit så här himla fin förut. Jag måste typ titta på mina stenåldersvideor från Glam of Sweden. Jag kommer väl skämmas ihjäl när jag tittar på de videorna, men jag borde typ titta. Men fan, det här ser fint ut. Jag vill köpa den ljusaste färgen nu. Säg ärligt i kommentarsfältet, jag vill ha alla er åsikter. Ser det här inte fint ut eller? Jag tycker det. Okej. Okej. Concealer, nej. Jag har inget puder, men vi har ju då krämprodukter. De har släppt en bronzersticka. Jag tror bara att det var i en färg, kanske i två. Och sen har de släppt, de har haft de här krämrogen innan, men vad jag förstod som så är det här två stycken nya färger. Och jag tänker att jag ska använda den här. Den här orange hade varit jättefin, men eftersom jag har så kallt på ögonen så tar jag den som är lite mer kall. Och de heter 05 och 03. Så kanske har de fem stycken, eftersom den heter 05. I do not really know. En sak som verkligen hade elevated this brand, för att jag gillar ändå att det är ett billigt märke, allt behöver inte vara perfekt och så. Någonting som jag tror verkligen hade hjälpt dem, eller vad man ska säga, det är om de satte namn på sakerna, förstår du? Så att jag kan referera till, jag använder strawberry sorbet liksom. Jag tar lite här på svampen. Medium pigmenterad, men ser ut att kunna bygga upp fint. Gud, mamma. Vad i helskotta. Kolla. Vad händer? Alltså, inflationsmakeupen. Jag säger bara det. Varför gick jag in med rouge innan bronzer? Det är också lite oklart. Jag tror att jag blev lite distraherad av hur fina rougen var. Ursäkta. Ursäkta. Det är nu alla springer till Citygross då, eller vad ni nu handlar, era Glam of Sweden. Som sagt, de har en egen hemsida. Jag tror att det är glamofsweden.se bara. Och där kostar alla produkter, tror jag, 25 kronor för liksom, ni fattar. Vad händer? Okej. Snälla gudarnas skymning. Det här är alltså deras bronzerstick. Det är färg nummer 4. Snälla, snälla gud. Okej, förlåt, jag är inte religiös. Jag ska inte be här nu. Men snälla, måtte bronzersticket vara bra. Då har vi en game changer. Jag kommer köra samma sida som jag gjorde råset. Fast på hela. Åh, jädrar. Lite mer pigmenterat än vad råset var på min hud. Färgen är inte perfekt för mig, ska jag säga. Färgen blir lite för grå på mig. Men vi ska försöka titta formulamässigt. Den är också lite för mörk för mig, tror jag. Jag hade velat ha en lite ljusare. Men man får inte kolla bara. Ljusare. Och den blir väldigt röd på mig. Det är det som är problemet. Förlåt att jag sa att den var grå. Men det blir liksom muddy bara på min hudton. Gud, jag är så varm så luggen bara. Vad händer? Ska vi se så. Lilla luggis. Kan du ligga slickad och snäll? Formula på bronsen. Faktiskt ljuvlig. Alltså faktiskt. Kolla bara vad lätt den bländar. Färgen blir som ni ser väldigt röd på mig. På min hudton, trots att jag har en väldigt gul bas, så ser den smutsig ut för att den är fel färg. Men formulamässigt, om ni tittar hur den sitter på huden, hur lätt den jobbade in. Tjock. Alltså krämrouget är en 10 utav 10. Jag skojar inte. Krämrouget är det sjukaste jag testat i prisklassen någonsin. Bronsen är fin, jag önskar bara att den fanns i en ljusare färg. Kanske gjorde den också det. Låt mig bara kolla det en sekund. Okej, så blushsticket verkar finnas i 4 färger. Och bronssticket finns bara i en färg. De har ju också de här contoursticken. De här har jag testat någon gång tidigare, tror jag. Jag kommer inte ens ihåg vad jag tyckte. Men formulan på den här är 10 nyanser. 10 nyanser. Finns jävla true matte i, alltså foundationen. Det är fan sjukt. Kolla vad fin min bas är ändå. Ja, men i alla fall så en färg bara bronsen. Hoppas verkligen att ni, om ni tittar på det här, jag hoppas verkligen att de gör det.
Jag hoppas verkligen att ni kommer med en ljusare färg, för att då kommer det där bli en sjuksäljare. Men det sagt, det ser ju definitivt inte dåligt ut. Alltså det ser ju inte vansinnigt ut. Alla färgerna är ju lite off liksom, för att det inte riktigt är mina färger. Men det ser fan bra ut. Alltså basen, jag har inga ord. Som sagt, den är lite mörk för mig. Jag blir direkt sugen på att beställa. Eller jag ska kolla, vi ska väl åka handla någon dag i butiken. Och då kan jag kolla om den ljusaste färgen finns på, om den ljusaste färgen finns på foundationen. Men shit pommes, okej, sjukt fin. Hittills de här grejerna. Sticken, foundationen, tjuck. Okej, jag har så mycket läppprodukter, jag kan inte testa allt i den här videon. Jag tänker att jag får göra lite så här. De har då, de här tror jag också är helt nya. Och de har ju haft typ träpennor innan. Läpppennor, det gillar jag egentligen. Men det här är deras twist lip liner. Jag har dem i tre färger. Sen så har de också släppt water lip tints. De kommer jag inte testa idag, för att jag måste tyvärr sminka av mig idag, för att jag har en annan grej att göra, och då kan inte jag ha en tint på läpparna. Men de som jag är mest taggad på är deras läppoljor. De har släppt läppolja i gurka, coconut och avokado. Samt läppstift, nya läppstift, och det är deras velvet tror jag, eller något sånt där. Alltså det är velvet matte lipstick. Och jag tänker att det är det jag ska på mig, men jag vill börja med att testa läppolja. Jag vill se om det är en läppolja eller ett läppglans bara i oljeförpackning. Jag tror att jag tar avokado, det känns väldigt jag. Älskar avocado. Och skillnaden på en läppolja och läppglans, vad är det? Jo, en läppolja ska ge mer näring till huden, medan en läppglans bara är för glansen, om ni förstår. Jag gillar förpackningarna. Här är en läppolja. Mycket tunnare än ett läppglans. Luktar syntetisk avokado. Okej. Superfin glans. Väldigt tunn. Spontant så tror jag att den här skulle återfukta riktigt bra. Okej. Love. Tycker mycket mer om de här. Eller jag har inte testat de andra, men den här är deras andra läppolja i tub. Den tycker jag är alldeles för klistrig. Den här är inte klistrig alls, alltså noll. Alltså inget klister överhuvudtaget. Det är också definitionen av inga, ja, ni fattar. Jag tar bort den här en sväng. Jag tror jag lägger den lite uppe på läppstiftet sen kanske. Men vi tar en läpppenna. Okej, jag gjorde klart ögonen också. Då har jag tre stycken då alltså. Den här heter Nude. Mycket kreativt. Oj, vad hårda de var. Jag trodde att de skulle vara mjukare. Krämigare. Ja, det kanske inte är så dumt förresten. Okej, där har vi alltså Nude. Väldigt ljus. Jag skruvar ner så att jag inte pajar någon. Sen har vi Dark Nude. Väldigt kreativt också. Men här har i alla fall namn. Väldigt fin. Oj, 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 så fin. Sen tror jag den här tror jag att jag kommer gilla. Det här är Light Pink. Ja, den var väldigt light. Holy schmoly, all right, okej. Jag tror jag ska ta den första. Shit, vad svårt. Kanske får blanda nude och dark nude, jag får se. Okej, nude är alldeles för ljus. Jag tar dark nude. Vill du ha ljusa läpppennor? De. Okej, definitivt krämigare när man liksom har break the seal. Men det menar jag alltså när man har rört dem lite liksom. Okej, den här var så fin. Jag tar alltid den liten. Nu har jag inga penslar rena, jag har fortfarande inte tvättat dem. Det är 7 videor sedan jag började gnälla om det. Geni. Jag tar bara en liten pensel i alla fall. Jag brukar använda den mindre, men är det så det är? Och blända kanterna. Wow. Okej, okej. Jag har ju då två sådana här läppstift. Jag har färgen Velvet och Rose, eller Rosé. I'm not sure. Och jag älskar läpparnan. Det kanske blir lite så här clash nu. Jag är varm på kinderna, varm på läpparna. Lite fel färg på basen. Ögonen är kalla, men ni fattar. Det kommer att bli bra. Livet är fan inte perfekt. Den här klänningen jag har på mig är ju varm och kall i och för sig. Så that's fine. Nu ska vi se här. Jag har då två färger. Och det här är då alltså Rosé. Eller ros. Åh, fan vad fin. Shit. Inte för att vara så, men jag trodde fan inte det här. Och det här andra är velvet då.
Alltså what? Jag tror att jag tar Velvet. Åh jävlar vad krämig. Oj. Pigmenterad, jättelätt att jobba med. Doftar som en gammaldags lip smacker. Jag tror att jag tar lite av den här rosa bara. För att få det lite kallare för ögonen. Mm. Vet ni såna här gamla lip smackers ni vet som fanns? I alla fall när jag var liten, det kanske fortfarande finns, jag vet inte. Så doftar de. Men ser ni vad fint eller? Vad händer? Ska jag ha lite läppglans över? Eller lite lip oil? Ska jag det? Jag gör väl det. Oh. Okej, om jag hade gått ut i det här sminket, då hade folk bara trott att jag var lite dålig på ögonskugga. Men absolut inte att jag har ett full face för 25 kronor styck smink. Helvete heller. Jag ska analysera lite, sen avslutar vi. Och där har vi alltså sminkningen från Glam of Sweden. Och jag säger det en gång till. Kan ni fatta eller att alla de här produkterna kostar 25 spänn styck eller? Det är det sjukaste jag har varit med om. Det jag kan säga rakt upp och ner är att jag gillar jättemycket läppen. Det finns dock väldigt mycket, väldigt bra, väldigt billiga läppprodukter. Så att där är jag inte lika chockad. Det som jag är verkligen chockad över är, åh, krämprodukterna. Men snälla, är så fina, speciellt rouget. Shit, shit, shit. Och foundationen, alltså jag har inget puder, ingenting nu, men alltså min bas ser superfin ut och det tycker jag känns skitroligt när det är något som är så himla billigt. Jag ser så mycket fram emot att testa läppoljorna och sånt mer, men det känns väldigt väldigt bra. Och jag tycker att det här var jättekul, vilket uppsving, snacka om att utveckla sitt brand, det tycker jag är skitmycket kul. Och sen tycker jag ju alltid att det är kul att testa svinbilligt smink givetvis. Tack för att ni kikade idag, jag hoppas att ni har gillat den här videon. Så hörs vi igen förhoppningsvis väldigt snart.